Hej, jag heter Martin och jag är ultralöpare. Men jag har inte alltid varit ultralöpare och jag har inte ens varit löpare särskilt länge. Men vill du veta hur jag blev en ultralöpare och hur du kan bli en ultralöpare om du vill? Så häng med! Det hela började 2021. Jag hade börjat springa lite, men aldrig något långt. Jag hade inga tankar på något maraton eller något sånt. Och jag sprang aldrig bland kor. Jag hade nyligen fyllt 40 och hade skaffat ett litet glest helskägg. Men jag behövde en riktigt bra medelålderskris. Och jag hade inte råd med någon sportbil. Istället bestämde jag mig för att börja träna varje dag. Jag tänkte inte träna hårt varje dag, men jag tänkte att jag skulle göra någonting för att komma i bättre fysik varje dag. Det kunde vara en promenad, det kunde vara en löptur, det kunde vara en cykeltur, det kunde vara armhävningar eller vad som helst. Jag tänkte att hur jobbig dag man än har så orkar man alltid med något litet. Det blev ganska mycket löpning, det blev också en hel del cykling och mycket promenader och vandring. Men allt eftersom året gick och jag höll mitt löfte så blev det bättre och bättre kvalitet på träningen och jag märkte att jag kom i bättre och bättre form. Och när året närmade sig slutet kunde jag sammanfatta att jag hade sprungit 955 kilometer under året och hunnit med jättemycket annat också. Och jag var i bättre form än vad jag någonsin hade varit tidigare. Året därefter, 2022, så utmanade Jonas med att springa Kullamannen 50 kilometer. Och visst, jag var livrädd och hade aldrig sprungit så långt. Men man kan inte säga nej till en sån utmaning. What's wrong, McFly? Chicken? Jag anmälde mig till Boxten Trail Run 44 km för att åtminstone ha sprungit en maraton innan jag kom till startlinjen på Kullamannen. Och jag klarade det loppet och jag tyckte det var riktigt roligt även om det var väldigt jobbigt. Och efter att ha klarat av det loppet och för första gången har fått möta kor ute i skogen. 2 stycken hagar med Highland Kettlestone. Highland Kettle är snällare än andra kor. Jag tror att de hade smitit i håret. Så kände jag mig redo för att ställa mig på startlinjen till Kullamannen 50 km. Och det var där jag första gången förälskade mig i Kullaberg. Det var riktigt tufft att ta sig igenom det första gången. Nej! Det är det för gärna. Men jag fixade det och jag kom i mål och jag klarade till och med av att spurta i mål. Och Boxten Trail Run och Kullamannen är 2 lopp som jag återkommer till år efter år. Redo? Ja, nu är jag redo. 2023 letade jag efter nya utmaningar och jag hade fått blodad tand på det här med att springa långt och jag ville utmana min koskräck. Jag är förklarad. Nej. Och min kompis Magnus hade något år tidigare sprungit Hallands Ultra Beach 100 km. Och det lät riktigt spännande. Och Magnus ville springa de första 50 km igen. Så jag anmälde mig till det och vi sprang tillsammans de första 50 km ner till Halmstad. Och därifrån sprang jag de sista 50 km själv ner till Båstad. Och den vackra banan längs med Hallands västkust är fantastisk att springa. Den ligger mig nära om hjärtat. Och även Hallands Ultra Beach eller Hubben kommer att bli ett stående inslag på mitt löpår. Jag sprang även Boxten Trail Run och Kullamannen 50 km igen 2023. Men jag började kunna det nu och jag saknade Kullaberg på 50 km banan på Kullamannen 2023. Och nu började jag känna mig som en ultralöpare. 100 km var tufft men jag växte som löpare och jag hade hittat min passion. Och jag visste vad jag ville göra. Jag ville ha en tuffare utmaning och jag ville visa för mig själv att jag klarade av något som jag aldrig trodde att jag skulle kunna ge mig på bara några år tidigare. Och under 2024 så börjar även den här YouTube-kanalen växa lite. Jag når över 100 prenumeranter och jag tycker det är helt fantastiskt roligt. Så jag anmäler mig till flera lopp under året. Jag springer Isaberg 500, ett av de backigaste loppen jag sprungit. Jag springer Skatås ryggar, även det med tuff terräng och mycket höjdmeter. Och jag springer Nordens Ark Trail Run som har hittat varenda backe i hela Bohuslän. Alltså, tror du att Bohuslän är platt? Nej, det trodde jag inte. Men den stora utmaningen som jag har siktet inställt på under hela 2024 är Kullamannen 100 miles. Men jag kommer inte hela vägen i mål. Och jag kommer därifrån med min första DNF. Och jag har lärt mig massor under den resan. Men jag kommer därifrån ganska knäckt och med ett stukat självförtroende. Och min plan är att inte springa 100 miles 2025. Utan ge mig själv lite tid att återhämta mig.
och att ladda om och tänka nytt. Och jag känner mig inte helt säker på att det här är för mig. Det kan vara så att det där var för tufft för mig. You're getting too old for this shit. Yeah. Men när det är dags att anmäla sig till Kullamannen 2025 så blir det ändå att jag anmäler mig till 100 miles. Jag har bestämt mig för att ge det ett försök till. Jag måste ge mig själv chansen och verkligen fokusera på Kullamannen och se det som A-loppet för året och att fokusera all träning på att nå Kullamannen 100 miles och att komma i mål och att få ringen. Jag ska inte sticka under stol med att en anledning till det beslutet också var att Jonas valde att anmäla sig till Kullamannen 100 miles. Och jag kunde inte låta honom ta ringen utan att jag har gjort ett ärligt försök till. Som en del av mina förberedelser till Kullamannen 100 miles så anmälde jag mig också till Hallands Ultra Beach 100 miles. För att bli av med lite av hjärnspöken och bli av med lite av de negativa tankarna som säger att jag inte klarar av 100 miles, att jag inte är gjord för det här. Min tanke är att Hallands Ultra Beach 100 miles är ett lite lättare 100 miles-lopp än vad Kullamannen är. Det är inte alls lika många höjdmeter. Även om det är fler vad och en del av stränderna kan vara ganska svårsprungna så är det ändå platt och det följer kusten och det är hemmaplan för mig på den banan. Jag kan hela banan, jag har sprungit alla sträckorna tidigare. Och till slut klarar jag Hallands Ultra Beach 100 miles och är därmed en 100 miles löpare. Och jag kommer ur det mycket starkare än vad jag gick in året. Och där känner jag mig taggad inför Kullamannen och lite mer avslappnad i att jag faktiskt har en chans att klara av det. Även om jag vet att Kullamannen är ett tuffare lopp och en tuffare utmaning. Och jag känner absolut inte att det är säkert att jag kommer komma i mål. Men jag känner att det är mycket större sannolikhet efter Hallands Ultra Beach. Så kommer Kullamannen 100 miles. Den stora utmaningen. Det tuffaste lopp jag någonsin gjort. Och loppet som knäckte mig totalt. Och det fanns tillfällen på loppet då jag på riktigt trodde att jag skulle ge upp och inte klara det och få gå därifrån utan ringen en gång till. Men på något sätt hittade jag de sista krafterna inom mig och lyckades till slut komma i mål med knapp marginal. Men både jag och Jonas kom i mål och vi fick våra ringar. Och därmed hade jag sprungit 200 miles lopp på ett och samma år. Och nu kände jag mig verkligen som en ultralöpare. Jag hade klarat den magiska distansen på 100 miles. Och jag hade visat att det inte bara var tur utan jag kunde göra om det en gång till. Och kan jag så kan alla. Men man börjar inte med att springa 100 miles. Det är en resa dit. Och det kan vara en ganska lång och frustrerande resa. Men om man blir biten av att springa och att springa långt. Då kan det leda hela vägen till 100 miles. Och häng gärna med på min resa genom att prenumerera. För jag har bara börjat. I call him Golden Boy. Och tryck på gilla-knappen om du vill se mer innehåll om hur jag har kommit hit. Och om du vill så lämna gärna även en kommentar om din löparresa i kommentarsfältet här nedanför. Så ses vi i nästa. Hej då!